Hej på er, välkomna till kanalen igen. Idag är vi på väg till Andreas Forsberg. Han har en Lovol jordbrukstraktor, mindre modell, men en Kina-maskin trots allt. Men jag tror att Andreas har en hel del andra grejer också som kan vara roligt att titta på. Så att, det här blir riktigt spännande. Så att det är roligt att du följer mig och tittar på mina filmer. Det uppskattas. Men nu åker vi till Andreas och tittar på maskin. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like someone. Shotgun, hot sun. Hej Andreas. Tjena. Ja, tänkte kolla på din Lovol idag. Eller Lovol. Det går ju fint det. Ja. Vad var det för årsmodell på den här då? Ja, det är en 12 som är uttagen. En gubbe runt Sundsvall tog ut den 2018. Ja. Och sen hittade jag han på Blocket 2019. Då hade han gått 110 timmar och nu har han gått 14-1500 ungefär. Ja, okej. Ja, så har du kört på lite. Ja, rätt hårt. Ja. Ja, men han har ju både i skog och i snöröjning och Just det. klippt lite gräsmattor och kör något grus och allt möjligt. Ja. Rehantering och sånt där. Ja, just det. Ja. Du har fått på lite extra lysen. Ja, det ska vara ordentligt med lampor när man ska kunna jobba dygnet runt. Ja, precis. Sen har ju blixtljus och grejer för snöröjning när man går ut i vägkorsningar. Sånt där. Ja. Ja, varför vart en kines då? Jag körde ju fyrhjuling och sexhjuling i skogen med en Avesta-vagn. Ja. Och då tyckte jag väl att det var lite tungt att dra lasten upp för. Och då började jag fundera på ett alternativ som var typ samma prisklass men ändå med lite värme i hytten. Ja, just det. Och så saknade jag väl lastan lite grann. Så då hittade jag den här av ett tillfälle bara. Så då ringde jag bara och nöp den direkt. Ja. Ja, det är väl trots allt lite bättre kvalitet på de här Lovol-maskinerna. Ja, än en del andra sådana där utlandsmärken så. Ja, han har funkat otroligt bra. För att hantera han på det viset jag har gjort. Ja. Jag krökte en skiftgaffel när jag körde ett gruslass. Jag varit lite hetsig och det är osynkat. Och då när man växlar ner då blir det liksom att hittar man inte rätt då. Men det gick ju bara att skruva upp några skruvar och så något järnspett och så riktade skiftgaffeln och sen har det gått 1000 timmar efter det. Ja, okej. Det var inga större problem. Nej, egentligen inte. Nej. Sen hade du gjort någonting med lastaren, sa du? Ja, geometrin i lastaren är ju att det är så kort slaglängd på cylindrarna. Så att när lastaren är på backen då kan man inte tilta ut. Ja, okej. Och så det är bara högt uppe som man kan tippa. Man kan aldrig tippa lågt. Aha, okej. Och så sen liksom vinkeln inåt blir så dålig. Ja. Så då bytte jag cylindrar. Så nu kan jag ju vikskopa runt nästan. In under. Ja. Och så tilta in så att jag kan ha skopaplan. Och så montera hydrauliskt redskapslås. Ja. Så man slipper springa ut varje gång. Ja, det är ett högt hopp. Ja, men det är ju drygt. Ja, ja det är det. När man tyckte det är skoj och konstruera saker så då kan man inte låta dem vara original heller. Nej, precis. Det sitter en 140 amperes generator här istället för den 30 amperens standard så att jag kan montera ännu mera lysen. Ja, det kan det. Ja, det finns ju lite plats kvar på taket. Jag tänkte, hur många hästar är han på då? 25. 25. Och det räcker tycker du? Ja, alltså det räcker ju men jag hade ju gärna haft 50. Men jag har en turbo i garaget så jag kan ju åtgärderna. Ja, precis. Och det var
2012. Ja. Men ja, du har ju som inte haft några stora problem med den, utan den har ju tuffat på gott den här. Ja, det är den där skiftkaffen. Sen knäckte jag faktiskt hjulaxeln. Ja. Det som går in här Ja. knäckte jag nu för några veckor sedan. Jag har ju ställt upp så att 220 kilo ska man ju lyfta med de här original. Ja. Men jag bär ju 600 kilo utan problem. Okej. Ja. Och då var det lite för mycket. Jag är ju medveten om det, så att det är ju mitt eget. Det är inte tillverkars fel att inte hålla när man hanterar dem på det här viset. Nej, den får gå lite hårt. Nej, sen har de ju, det är ju ganska bra ändå, för du har ju hög och låg, 4 växlar. Sen har du ju fram och back vid ratten liksom som en modern. Ja, just det. En modern traktor. Ja. Sen är det ju både 1000 och 540 varvs uttag. Ja. Dubbelverkande uttag bak och Ja. lite sånt där. Så att det... Sen handbromsen sitter ju på vänster sida om stolen standard. Nej, höger sida. Han sitter ju här. Ja. Den sitter ju där standard. Men när man kör i skogen och vi kan sitta på tvärn. Ja. Då vart det ju vägen. För jag viker in knä hit. Ja. Eller åt andra hållet då. Så då har jag ju flyttat och satt handbromsen Ja, precis. Ja. där. Och så har jag korta kraftuttagsspaken så att man ska komma åt. Så att inte knä ska stypa i den då. Nej, precis. Nej. Så att den är lite modifierad. Ja. Men i stora hela är han ju som standard. Ja. Kanoners. Så här utflyttade däck. Okej. Bytt sida på fälgtallrikarna. Ja. För att få ut. Så att de vart bredare för att få plats med kedjor då. Ja, just det. Annars så har det blivit lite trångt. Ja, och så sitter hjulvikterna på insidan. Jaha. Så de syns inte. Nej. Det var bara att vända på dem. Ja, det är ju bara bulta lös och skifta sida. Ja. Den här generatorn, han är ju lite större Ja. än standard. Ja. Sen kör jag med kartong för kylan för att få upp någon värme nu när det är kallt då. Jag är betald eller? Ja, den är betald. Ja, jag tror i grunden är det någon ölbeställning. Alltså. Ja, det är bra. Ja, och sen montera elektrisk bränslepump. Ja. Jag hade lite problem med det där då. När man körde brant upp för i skogen. Ja. Då fick han inte åt sig bränsle. Nej, okej. Så jag fick förlänga sugrör i tanken. Ja. Så att det hamnade i centrum och så satte jag in en elektrisk pump istället. Nu det är problemet borta. Då hoppar han. Det är inga problem att köra uppåt. Lite oljefilter. Eller bränslefilter. Ja, det är ett bränsle där. Sen har jag satt in ett extra förfilter. Ja, just det. Och så sitter bränslepumpen bakom här då. Ja. Ja, just det. Men för en som bara ska skotta en gårdsplan och inte vara ute och vräkas i skogen som jag gör, så kom de ju att funka hur bra som helst. Räcker långt. Ja, Och fyrhjulsdriven igen. ja. Diff är det ju. Ja. Ja, och sen har du gjort en egen snöslunga till den. Ja, jag byggde en egen för det fanns ju inget vettigt att köpa Nej. för rimliga pengar i lämplig storlek. Så då byggde jag en egen. Sen har jag hållit på att konstruera om utkasten och jag hade torn på han tidigare och Ja. lite sånt där. Så att
Lite sånt jag håller på att greja. Det borde ju ha varit färg på den här slungan för några år sedan, men Det har varit inte så. jag provade att köra in 080 bergkross igen i våras, det sista jag gjorde, så jag rensade ju allting där inne, så jag har ju byggt det nytt nu i vinter. Ja, okej. Det flög lite grejer då. Ja. Det får några kilo järn. Ja. Ja. Men då har du ju styrning på, ja, som typ utkastaren. Ja, nu kör jag ju luckor istället. Tidigare hade jag ett torn bara åt höger. Ja. Men sen nu håller jag på att labba med det där med luckorna. Ja, och nu funkar det riktigt bra faktiskt. Ja. Fick du sätta på en extra grej där för snö på kanterna? Ja, när det varit lite mycket snö för något år sedan då hängde drivorna in i traktorfönstren. Så då fick jag lov att göra den där för att skära kanterna. Ja. Ja, precis. Ska vi starta igång han och se om Ja. går igång? Sen är det ju startspärr på kopplingen. Ja. Som det är på de flesta säkerhets. Har du kallstartat någon gång när det har varit riktigt kallt? Eller har du... Han är jättelätt startad. Ja. Han är för lätt startad. Okej. Så jag kan vrida igång den här när det är 25 minus utan glödning. Han bara smäller direkt. Alltså. Men det är ju inte hälsosamt, men det går. Ja. Någon gång har det blivit sådär att ja, men det ska ju inte komma någon snö eller någonting. Nej. Och så har det varit mer än 20 minus och så har det kommit. Då har det bara vrida igång och skotta så att man ska ta sig ut. Ja. Men det är inga problem alls. Nej, men det är skönt ändå att det finns möjlighet till det. Ja. Är den ljudnivån i den då, när du är ute och kör? Är den... Det är ju lite bullrigt. Ja, Alltså, men det är ju en traktor. men kåporna är ju alltid på huvudet så att det spelar liksom ingen roll. Men Nej. det skulle väl ha varit lite mer dämpmattor och lite ombonat om man skulle få upp komforten från den. Men motorvärmare och allting satt ju på med kupéuttag och Ja. ja, det man behöver egentligen. Ja. I det stora hela då är du nöjd med maskinen? Ja, jag är nöjd med. Jag visste ju vad jag köpte. Ja. Jag visste ju liksom att det är ju ingen supermodern traktor för 1,5 miljon. Det är ju liksom en budget. Ja, precis. Ja. Och jag tyckte helt klart att han är värd pengarna i alla fall. Kul.
Nej, det går ju rätt bra, men han är lite kall så att det går lite kärvt. Man ska ha kört en 20 minuter först då. Ja. För det är lite varmt och gott, men nej, han går rätt bra faktiskt. Ja. Det är inget större problem. Nej. Nej, han får ju bort lite snö om man säger så. Ja. Ja. Då tidigare ägare, han tyckte det tog för lång tid att skotta gårdsplan. Okej. Men han hade en skoper som var knappt bredare än lastaren, så det var inte så underligt det tog tid. Nej. Nej, planeringsskopa min är ju bredare än. Nej då, det är lugnt. Här ska vi titta på vagn och Det tycker jag. de grejerna. Ja, vi går och gör det. Vi gör det. Perfekt.